sitter med rak rygg, man håller i sig med båda händerna och man ska använda benen som stötdämpare. Tjena, tjena! Vart är vi på väg? Jag kommer inte ihåg vad det hette, men någonting. Någonting? Ja. Det låter bra. Tjena vloggish! Nu måste jag bara säga, nu är det en ny dag. Nya möjligheter. Igår åkte vi båt, idag är lite trevligt käk, helt enkelt. Vad är Louis där? Hello. Vi har Louis där bak, hon försöker, jag vet inte vad hon håller på med. Hej. Hej kameran. Louis sa igår bara 13.00 Stureplan, nej. Jag sa Stureplan. Ja, du sa Stureplan först och sen vart det pontonen och käka lite. Och du hade något kul att ge mig sa du, jag vet inte. Ja, men jag tänker så här, Samuel, du har ju nått en väldigt viktig milstolpe i livet, ta studenten. Jaha, okej, ja. Ja, det är ändå någonting du alltid kommer glömma. Eller som jag aldrig kommer glömma. Ja. Aldrig kommer glömma. Nej, men det är liksom ett stort steg i livet. Ja. Och vi har ju känt varandra ett tag nu. Mm. Och har en väldigt fin relation. Ja. Jag älskar ju att prata så jag kan ju prata hur länge som helst. Ja, det kan du. Ja. Ja. Men, och då tänkte jag så här, vad ska Samuel få med sig som han kan tänka tillbaka på den här tiden? För du kommer ju, det är ju faktiskt så att åren går ju liksom. Ja, det gör de ju. Det gör de ju, oavsett just om man vill eller inte. Ja, ja. Ja, det kan jag ändå säga som är några år äldre. Att ja. Snart liksom, snart är man 30 och så har man lilla liksom, ja. Ja, det är du om ett år. Nu, ta det lugnt. Du är 23. Ja, jag är 23. Ja, just det. Och då tänkte jag så här, då vill vi ge dig någonting du kan ha med dig hela livet. Och du är en kille som har ganska mycket grejer. Så, ja. Så här, genom fet tisha, genom coola skor, genom liksom det där. Jag känner så här, det är lite gjort. Så okay. Vi ger någonting mer liksom, något som symboliserar Samuel. Ah. Så här, upplevelser, men det är liksom också lite det får gör du hela tiden liksom. Okay, ja, som du alltid kan ta med dig och blicka tillbaka på. Kanske den dagen du flyttar hemifrån kan du ta med den här den i nya lägenheten. Eller huset eller båtvillan eller vad det nu blir. Båtvilla. Husvagnen eller vi kör då på husvagnen tror jag. Då först för att jag gillar kort. Så får du ett kort. Ja, men tack så mycket. Jag vet att jag skriver handstil. Nej, jag är dålig på att läsa. Älskade Samuel. Stort grattis till studenten. I våra ögon är du alltid ett... Jag vet inte. Kid. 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 Är du alltid ett kid? En kid är det väl? Nej, det är ett kid. Ja, ett kid. Fortsätt vara. Vad står det här? Älskad. Lika. Ja, lika. Härlig, rolig tror jag. Ja. Eller vad står det? Nej. Vad står det där då? Tokig. Ja, tokig. Och bra. Vi finns alltid här i alla lägen. Kramar. Och... Din andra familj. Din andra familj. På Nocco. Ja, det tog lite lång tid att läsa det, men jag säger bara tack så jättemycket. Och här har vi då. Oh, nej, jag vet inte. Jag vet, ja. Okej, ska jag vända på den lite så här snyggt? Ja. Okej. Ett. Två, tre. Nej! Satan. Men du får ta loss liksom. Nej, vänta, det är ju den. Åh, det är Burgerfest. Ja, bilden, fast typ. Vi har gjort det liksom som en. Vi rappar av den. Oh, så. Oh, det här är ju fet. Eller hur? Visst persikan. Persikan, burgare, subaya och nockkeppan. Ja, det här är grejen. Och smilet. Smilet. Ja. Så där vita tänder kommer du aldrig få igen. Ja, det är fan sant. Jävla tandblekningsspons alltså. Ja, eller hur? Den här var ju riksvet. Tack som fan. Varsågod. Jag tänkte så här, någonting härligt, någon som du gillar liksom. Det är ny dag och det är faktiskt nya möjligheter som gäller också. Just nu befinner jag mig mitt i stan här och en göteborgare och en skåning är på väg hit till Stockholm för att vi ska ha jävligt kul. Imorgon är det då Smash. Så jag ska hämta dem vid tågstationen nu, de kommer till Stockholm södra. Många kanske inte bryr sig, många kanske inte har koll på det. Så vi skippar det. Så drar vi direkt till och hämtar grabbarna vid tåget. Där kommer bli nice and fun. De har ett hotell också som jag även checkat in på precis. Så nu då hämtar upp boysen, där kommer bli King Le Kang Kong Kang. Nah! Ny klipp. Här smyger man sig in utan att bara säga någonting va? Det gör man bara. Snygg bicka. Tack. Kung. Kings har anlänt, vi har Göteborg här. Vi har Skåne där. Vi har Stockholm här, vi har fan alla huvudstäder här. Det har vi fan. Men nu ni har ett hotellrum som jag har checkat in redan på. Så jag tänkte säga, vi rullar dit in lite. Och sen är du sugen på en BAP. BAP Burger, mother. Vet du vad Burger? Ja, grabbar, är ni nere beställda? Ja, vi går hit då. Vad har vi här i norr här? Jag ser här i systemet, en V2 blir det. En V2, pommes i det? Ja, tack. Vad för pommes? Vanlig.
Vad vill herren här ha? Vi faktiskt ta en gång och två där, för jag tar exakt samma. Ja, okej. Det blir sjukt nice. Vad vill du ha? En Oreo shake. Oreo shake. Vad vill herren bakom kameran? Jag vill ha, jag har inte bestämt mig riktigt än. Okej, okay, då får komma. Hur hungrig? Jäkligt hungrig, jag har inte käkat på typ 6 timmar. Ja, men vad nice, välkommen käket. De har ju då aldrig ätit den här fina burgern. Oj, oj, oj. Fina aromer kan man kalla det. Nu vill jag en ärlig tugga. Gillar du allt som du får? Lite tveksam med rödlöken. Okej, okay, men kör då bara. Jävlar, jag börjar precis gilla rödlöken. Yes, då ska vi dra in på Durbers. Men egentligen så är det Batmans grotta. Det är mysigt kontor, jag gillar att de är redo med boxbollen här. Helt rätt. Då är vi då Sober Boysen här då. Riktigt king grabbar alltså, de här. Till er som är 18 då, självklart. Och dricker lite trolldryck som vi kallar det, eller saft och bullar. Om man tar en sån här racker innan, den är då vegetarisk också. Vegan till och med. Naturliga ämnen och så vidare. Då man slipper, du vet, den här jobbiga baksen dagen efter. Så riktigt bra grej, en väldigt ny och fresh grej. Jag har faktiskt testat det och det funkar, men ska vi helt ärlig. Ta den rätt bara, det är många som tar den fel. Vad brukar folk göra liksom? Man tar den, vad kan man göra, dagen efter. Dagen efter? Man inte göra. Nej. Tar den innan du börjar dricka så kommer du må som en, vad säger man, King Kong. Som en King Kong. Du kommer må som en King Kong. Ta den till första drinken, så tro mig, ni kommer vakna upp och må chilling. Yeah, ja, jag tar inte den hela tiden, men jag mår som en kung. Du har faktiskt tagit det här. Aldrig. Nej. Men du ska testa imorgon. Då jävlar. Ja. Det är väl nog samma för mig med. Nej, men fan nej. Maskoten. Grabbarna, nu ska ni signa in med. Jag har varit här och mys lite i kojan. Vi är på ett riktigt såhär kojhotell. Nu är vi i Stockholm då, så jag ska inte bo här då. Välkommen in till kojan, damer och herrar. Herrar blir ja, jag har varit här och hoppat lite i sängen innan nu. Det var Elon eller toan snabbis också, men det behöver vi inte komma till. Du har ett paraply om det regnar. Det ska ju regna med två dagar nu. Det kan vara jävligt nice och bara, det regnar lite så bara, tjena tjena. Här har vi en väska, söderväska. Om du kommer hit, här har vi då ett elskåp som ni skulle känna för att, shit, jag vill göra något kul här med kablarna. Då är det hit ni går. Nej, gör inte det. Ja, kom igen. Lägg ner nu. Vad fan. Är det nice? Där ser huset jag. Ja, jag kan inte rappa. Ge mig en bit, ge mig. Vi bor på Hobo Hotel. Det är smash imorgon dagen. Ja, imorgon är det smash. Vi ska kolla på ASAP. ASAP motherfucking Rocky Rocky. Chicken karaoke, Mikey Cocky. Där ser det huset. Ja, han är i huset, ja. Han sitter ner på huset. Suger in stora, feta. Det är din tur, Daniel. Så att jag vet vad som säger. Men det räcker, det räcker. It's all about humanity. Jag är en privat chaufför. Chaufför. Nej, men du vet, så jag köpte en bil och jag känner så här, varför ska jag köra den? Jag vill köra den. Exakt.